och gör det där riktigt bra ut till Lasse Nilsson. Hult med en överlappning. Det blir Lasse Nilsson i alla fall, och så läget för Frick. Och här, andra läget, blir riktigt farligt för Viktor. Här är situationen tidigare när bollen kommer undan från Lewicki. Atta täcker förtjänstfullt, men så blir det här läget. Och det här är fint spelat igen ifrån Elfsborg. Rodén ut till Hult. Hult. Ja, de där finterna är fina. Niklas Hult. Hult. Och Kjellqvist faktiskt med en halvräddning får vi säga. Här ser vi vilka otroligt fina kvicka fötter han har, Niklas Hult. Ta sig in. Skott. Och Johan Larsson. För sjunde gången. Ja, det är farligt. Det är så snyggt. Men vilken räddning från Kjellqvist. Anders Svensson. Oj, oj, oj. Det är ett riktigt, riktigt fina bollträffar. Han står och väntar. Han vet att han kommer få den. Och han står helt rätt placerad. Kristoffer Kjellqvist. Inte tappat det här trycket som de hade. De är fortfarande det bättre laget som kommer framåt. Lasse Nilssons inlägg mot Frick. Och han missar Per Frick. Han bränner den chansen. Lasse Nilsson, då blir det en nickskarv som ställer honom helt ren. Ja, bollen får ju en märklig bana. Ja, ja, det kommer deras framstöt. Nu ska vi se, nu kommer det. Det kommer en bara för det. Prata om det. Han klev. Simon Gustafsson, skottläge. Ja, det är inte dumt via Ellegård och ribban till hörna. Och Häckens bästa chans. I den här första halvleken så sticker de upp, och det är ett bra slut ifrån Simon Gustafsson som ser ut att få bollen för långt ifrån. Anders Svensson håller undan Lewicki. Och hittar Johan Larsson! Och Larsson igen! Och Larsson igen! Och här Frick! Oj, oj. Mål. Nej, Anders Svensson, fantastisk öppnande passning. Direkt skott. Hult igen. Oj då. Jeremejeff går omkull. Och då får Hult skicka in den där bollen till ett jätteläge för Lasse Nilsson. Helt av Hult. Han snurrar upp Jeremejeff och hittar in med perfekt inlägg till Nass. Sittar med på Jon Jönsson som dröjer sig kvar långt bak i straffområdet. Och det är Jönsson som får fram bollen, och då är det mål! Svensson på skallen. En riktig boxstriker, Anders Svensson. Ja, lite Pippo Inzaghi-mål här han gör. Han sticker fram näbben där. Elfsborg på väg fram igen. Och här, läge för 2-0, och då är det stolpträff. Vänsteravslut hittar han. De går mot bortre delen av straffområdet, eller de går mot mål, vilket de gör. Och kvar i spel, Kjellqvist. Och slår undan sådär. Johan Larsson med vänster! Oj, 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 oj! Vad är det för en träff han får? Lagkapten Larsson! Det är att den är en bit upp också, så han får nästan hoppa upp och ta skottet. Men som han träffar! Som han träffar! Ja. Kandidat på årets mål. Det var väl där man låg någonstans. Ja, ja. Eller inte. 11 minuter. 11 minuter. Martin Eriksson med frisparken. Den är bra. Atta! Och då är det reducerat! Det här kommer från ingenstans. Och när jag sa att med 10 minuter kvar kändes det på stolpen, och så dyker han upp framför mål. Ja, det är Atta som nickar fram den. Makondele ser chansen, sticker fram den och... Men och Wahlström. Lasse Nilsson för sitt första mål den här säsongen mot Kjellqvist. Oj, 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 vad elegant. Ja, det var stiligt. Det var stiligt. Det bjuds på ganska läckra mål idag, får man säga. Jättemycket i krysset. Ja, det är en fantastisk straff. Oj, ibland säger man att... Kort om tid på oss här efter matchen, för det kommer mer fler program på C-more. Johan Larsson får sig några smäll.